I det här avsnittet möts jag av varmare vatten och större hus när jag rinner ut i Sveriges tredje största sjö på min väg ut mot östkusten. Mitt namn är Erik Sander och jag ska paddla genom hela Sverige. På den där. Och äventyret är igång. Nu paddlar jag på en oerhört fin liten kanal som är på väg mot Linghed i Dalarna. Och det här är ju top of the line, det absolut bästa och roligaste man kan göra. Och mest bekväma och trevliga och underbara. Och paddla på en lugn, härlig, lätt strömmande kanal. Nu rullar jag in i Sundborn via kanalen, eller ån. Och det här är ju hemmet till Carl Larsson. Nu är jag på sjön Näkten i Fagersta. Och nästa mål på sträckan kan vi säga är Mälaren. Ja, dagar som denna är den man lever för när man är ute och paddlar. Jag har 3-4 sekundmeters medvind i ryggen. Och varenda paddeltag jag tar ger dubbelt upp. Det är så en oerhört skön känsla. Det känns verkligen att jag börjar komma ordentligt med söderut. Det känns i vattnet som är varmare. Det syns på skog och mark. Och jag börjar helt enkelt känna mig nästan som hemma. Sverige är fascinerande. Det är så oerhört mångfacetterat. Och det händer så mycket olika saker i olika landskap. Miljön är annorlunda, bergen är annorlunda, vegetationen är annorlunda. Och allting är supervackert på sitt sätt. Alltså vilken oerhört trevlig paddling det var här inne i den här kanalen. Det kan vara något av de trevligaste paddlingar jag har gjort. Typ någonsin. I hallon. Överallt. Det är ju typ det godaste man kan äta. Här har vi den. Dagens första sluss. En av totalt 5-6 stycken i alla fall. Hör och häpna, jag börjar faktiskt på riktigt närma mig Mälaren nu. Och även fast det är oerhört vackert med alla slussar och så som det var i Hallstavik, så ska det bli skönt att komma ut på vatten där man inte behöver lyfta brädan lika mycket. Det har snart gått en månad på det här äventyret. Det går som planerat och det är väldigt, väldigt roligt. I natt så bor jag här. Tältet är uppslaget där. Det är en vacker dag på Mälaren. Det är också min sista dag på Mälaren. Någon gång under förmiddagen kommer jag in till Mariefred och ut mot Östersjön till slut. Nu är jag inne på ett litet sjösystem här. Så jag ska ta mig mellan Åkerstyckebuk och hela vägen ner till Gnesta. Och därefter får jag knata över till Trosa. Supertrevligt att vara på lite mindre sjöar. Så här ser det ut. Och där är man inte lika utsatt för väder och vind. Och det är lite, allt är lite mysigare. Så där då. Då var jag för första gången under äventyret ute i Östersjön. Och jag är det i Trosas skärgård. Alltså det är ju en helt otrolig känsla att bara ha hav utanför en. Ingen skog, ingenting, bara hav. Heja, heja.